Så, då ska ni vara välkomna hit till presskonferensen efter matchen Frölunda-Skellefteå-AIK. Det är Skellefteå-AIK som vinner matchen 2-0. Vi ska höra vad coacherna har att säga så här direkt inpå. Vi börjar med dig, Pierre. Jag tycker att vi gör en väldigt bra match sett över tre perioder. Vi pratade om när vi åkte ner hit att vi ville spela en match med puck och puckkontroll. Tycker att vi har varit lite sämre på de sista matcherna här och resultaten också varit därefter. Jag tycker att vi gör. Jag tycker att vi kommer ut i första perioden och tar tag i pucken och spelar det spelet vi vill. Och sätter egentligen tonen på matchen och håller den över tre perioder. Så att vi är väldigt, väldigt nöjda med den här bortamatchen och vinst över Frölunda. En fråga på det? Nej, Roger? Ja, jag är väl inte riktigt lika nöjd. Skellefteå vinner givetvis otroligt rättvist. Det är som ni ser ett lag i harmoni och ett lag som är väldigt frustrerat och otajmat. Och det är tyvärr mitt lag. Det ser ut som att vi behöver tänka allt det vi gör. Det ser ut som att killarna funderar. Det är ingen som går på instinkt. Det var likadant i Gävle faktiskt, att allting går långsamt. Det är långsamma ledningar, det går långsamt innan vi ska slå en passning, långsamt att vara spelbar, långsamt om vi ska kliva på en press eller om vi ska ta hem och så vidare. Och det är otroligt otajmat. Och det finns liksom inga ursäkter som håller för att det ska se ut så. Jag tycker liksom att vi behöver gilla det läget vi är i, vi behöver gilla hur laget ser ut. Det är mitt jobb att se till att få ut mer, krama ut mer ur det här laget. Jag tycker jag får ut väldigt lite ur mitt lag just nu. Jag tycker det är otroligt oeffektivt. Sen att gå till matchen, ett fungerande powerplay idag, ja, då hade vi kunnat göra match av det här. Längre ifrån än så tycker jag inte att vi är. Vi släpper in två, vi bjuder på två rätt så enkla mål från Skellefteå, men som ändå har ett stort spelövertag och skapar andra chanser som kan göra mål på. Men vi har ett 3-mot-2-läge där Loe nästan kommer till skott i andra perioden. Spelvändningsmack 0-2. Där tycker jag ridån går ner lite grann. Så största problemet nu tycker jag det är att vi inte tar betalt, att vi inte gör målen som gör att vi kan överleva två sådana här misstag. Det är jäkligt lätt att man börjar titta på misstagen nu och blir ännu mer ängslig och dra sig tillbaka. Så att vi behöver hitta ett sätt att spela mer minuter bra ishockey tillsammans. Så enkelt är det. Vi tar en fråga på det också. Du pratar om att ni övertänker mycket, men det ser ut som det saknas vilja också. Ni har skjutit 9 skott efter 44 minuter på mål. Jag tror aldrig det har hänt under din Frölunda session som tränare. 14 efter 60 minuter. Det är klart att det ser ut så. Men är det viljan som är dålig i det här läget? Vi har 5 matcher kvar av säsongen. Vi vet att det kan vara målskillnad som avgör om vi går topp 6 eller inte. Är det så enkelt att det är viljan? Det tror inte jag. Gör man den analysen, då tror man alldeles för grund och inte förstår hur elitidrott fungerar. Jag tror det är precis tvärtom. Jag tror att resultatet hänger över laget så det sjunger om det. För det enda jag pratar med er om i media där, ja, vad händer om? Topp 6, vad händer om ni inte går dit och så vidare. Jag tror det är precis tvärtom, Johan, att resultatet hänger över laget. Det skapar jäkligt mycket frustration och det får det att se jävligt tveksamt ut. För det ser tveksamt ut, men är det viljan det är fel på? Det tror jag faktiskt inte. Det är tydligt ändå att, som du är inne på där, ni gillar inte läget, spelarna gör inte det, inte Gävle, inte här. Man är påverkad av att det är många folk borta, att det går dåligt. Hur tusan ska du vända på detta, eller ni vända på detta med 4 matcher kvar? Ser du någon ljuspunkt, ser du någon väg fram här? Alltså, vi har inte hittat det än, Henrik. Jag tycker vi har gjort 2 dåliga matcher nu. Innan det så har vi poäng i 4 raka. Och jag tycker vi ser ett helt annat spel. Så det vi behöver titta på det är hur vi agerat i de matcherna innan där vi... Även om det var riktig rock'n'roll-hockey nere i Ängelholm så fanns det en annan aktivitet och tydlighet att alla ville ta tag i grejerna. Nu tycker jag att det är, man står och väntar på att kompisen bredvid ska göra det. Så att, vi behöver ju titta på hur det ser ut när vi spelar effektiv ishockey. Det är det jag kan göra. Och förbereda killarna mentalt att hitta ett annat mindset för att gå ut och spela för att verkligen vinna.
gav Morsaks knä? Andra second opinion, gav det något bra eller dåligt undersökning? Nej, han är inte spelbar i alla fall idag, så att sen är det är ingenting som har förändrats i alla fall. Vad var det med Torre? Magsjuk.